vill jag bara säga. Och när det gäller... När det gäller klimatresor så kan man inte bara titta på flygbiljett eller tågresans pris, utan det handlar så mycket mer. Jag var ju nu i stadshuset på kommunfullmäktige och vi välkomnade hem miljöborgarrådet Anne-Katrina Lur som hade varit i Paris och åkt tåg till Paris. Det är inte effektivt utnyttjande av ett borgarråds tid, så det måste man också väga in när vi pratar kostnader för resor.